Hej och välkommen till Ark Survival Evolved här hos Kandarys. Vad händer? Vad är det här? Det här är faktiskt en helt ny karaktär. Jag fick en kris i Ark. Dels så Candy, hon som vi spelade med tidigare. Hon levlade upp jättemycket. Alldeles för fort. Jag tycker inte om att man levlar så snabbt i det här spelet. Man hinner liksom precis få upp touchväggar och så kan man bygga av sten. Liksom, det går jättefort. Så jag har sänkt XP... vad heter det? Hur mycket XP man får? Jättemycket. Jättemycket. Och så har jag startat med en ny karaktär. Hon heter Nora och vi ska bygga Noras ark. Och vi är på The Volcano-kartan fortfarande. Vi är på samma ställe. Och tanken var att jag skulle fortsätta. Förlåt för min valp håller på. Och dum här. Men vi skulle fortsätta med det som Candy hade byggt. Jag hade sparat de strukturerna och allting. Men så blev det inte. Men först så ska vi förklara vart vi är någonstans. Vi är på Tributes Land. Toppen av Tributes Land. Här ser ni vilken väg jag har tagit hit. Jag spanade så långt bort man nästan kan. Och så har jag vandrat hit och dött några gånger på vägen hit. Men jag ska snart gå ut härifrån och visa vart vi är. Här finns det en artefakt. Den är jätteenkel att hämta. Man ska bara hoppa upp hit och så... Det finns det inga ondingar någonstans, bara vanliga fiskar. Och här finns det massor av silica pearls och metall, hur mycket metall som helst. Jättebra grotta det här. Det beror på vad man vill ha ut av spelet såklart, men här finns det hur mycket spawn som helst för så här, bra material. Och det finns någon konstig arkmonument där. Det här heter alltså Tributes Land och det här är en tribut av något slag. Nej, jag kan inte hoppa dit. Jag hoppar för långt. Men det finns också... Oj, nu börjar det regna jättemycket. Jag hoppas att det inte hörs, men om det hörs och stör så ber jag om ursäkt. Men det finns i alla fall en liten dodo här också. Jättekul. Snygg, fin grotta. Det var jättekul att hitta hit. Vi är väldigt nära där jag har byggt innan. Där ser vi mitt hus också. Tidigare så hade jag byggt här borta med Candy. Om vi tittar nerför klippan. Här borta är det ju. Där borta. Nedanför det vattenfallet har vi varit innan. Och nu är vi här uppe. Högst upp på Tributes Land. För att det var så att jag spelade in lite grann. Efter att jag dödade Candy. Jag ville ju inte spela med Candy för att hon levlade upp så otroligt snabbt. Och jag var level 50 och jag hade bara hunnit tämja Dodos liksom. Det var, så vill jag inte spela det här spelet. Jag vill ta det lugnt och liksom känna att jag måste kämpa i spelet lite grann för att komma någonstans. Man levlar alldeles för fort. Jag tycker inte om det. Hur som helst. Jag råkade ut för samma sak som Slipgator. Ni har säkert sett. Jag utgår från att alla vet vem Slipgator är. Ett tag sedan så fick han problem när han loggade in i sitt spel, så hade S+ försvunnit och alla strukturerna var borta och han hade en massa flytande saker. Allting som är gjort av S+ försvann och det hände också mig. Och alla strukturerna försvann. Och så var det massa flytande saker överallt. Det var hemskt. Allting som inte var gjort av med S+, det var ju kvar och hängde liksom i luften. Förlåt för min hund. Hon sitter och tittar ut genom fönstret och ser någonting jättespännande. Men
Då raderade jag hela den världen och startade den här nya karaktären och började helt från början. Men det betyder att vi har jättemycket jobb att göra. Så vi ska se vad jag har gjort hittills. För jag har som sagt spelat in lite grann innan och det blev jätteroligt. Jag testade att göra en RP, alltså rollspelsgrej av det. Och levde in mig i karaktären och låtsades att jag bara var karaktären liksom och inte jag. Det var jättemycket jobb. Det var kul. Det var jättekul. Och jag, alltså efter att ha gjort det här, jag spelade in kanske 4 avsnitt eller någonting. Efter att ha gjort det så säger jag bara wow till alla som klarar av att hålla på så. Och liksom speciellt till single player. Det är liksom, det finns ingen annan att prata med och man ska göra det realistiskt. Och det var jättemycket jobb. Plus all redigering. Det var helt omöjligt. Därför så har jag dinosaurier här redan. Men ni kommer inte få se de avsnitten för att det var inget för mig. Jag fixar inte att köra roleplay. Även om det var jättekul så det var för mycket. Det var alldeles för mycket och tidsslukande. Och ja, nej. Men vi har en Dilo. Dilon är level 41. Jag trodde den var högre. Ah, ja. Och lysterosaurerna, det är level 29 och en 94. Inget speciellt och jag tror inte att det gör så mycket att jag missade att, eller att jag inte visade när jag tämjde dem. För att det är ju ganska basic tames. Så dodosarna som Candy har Candy tämjde, som vi har sett när jag tämjde dodos. De dog ju såklart, eller de försvann med allt annat som försvann eftersom jag raderade hela spelet och började om från början. Men jag räknade ändå som att jag har en gotta catch them all på dodosarna och förmodligen kommer jag väl få tämja några nya så småningom när jag behöver ha kibble och grejer. Så, vad ska vi hitta på? Jag vill ut härifrån. Det är väldigt tråkigt här uppe för att det finns inga dinosaurier, ingenting. Det är helt tomt. Ibland finns det dinosaurier här och det är det här jag hittade de här lystrosaurerna. Men det är ett väldigt lugnt område. Väldigt lugnt, så här händer inte mycket kan jag säga. Jag ska se vad jag är för level. Jag kommer inte ihåg 11. Och jag har spelat ganska länge nu. Faktiskt ja, väldigt länge. Och eftersom jag har sänkt den här XP-gatheringen eller vad man ska säga. Så levlar jag väldigt långsamt. Och det är så jag vill ha det. Det är inte extremt långsamt. Det är klart att man vill komma någonstans. Jag undrade vad det där var för någonting. Jag har ingen koll på de nya dinosaurierna längre. Jag försöker låta bli att titta på dem. Så att det här spelet liksom överraskar mig. För det är lite tråkigt att veta vad man ska förvänta sig liksom. Det är roligare och mer spännande att inte veta vad som väntar. Så nu vet jag inte. Det kom nyss en uppdatering när jag startade spelet. Jag har ingen aning om vad som kommer den. Inte någon blekaste aning. Jag vet inte, det kanske inte ens var några nya dinosaurier, men ofta är det ju det. Så det ska bli spännande. Plus att jag inte har upplevt de andra dinosaurierna de senaste från de senaste månaderna till och med. Alltså det har kommit väldigt mycket nytt som jag inte känner till. Så det är nästan som att spela ett nytt spel. Nu bara babblar jag utan att veta vad vi håller på med. Jag tror att jag ska ta en liten paus här med inspelningen. Och så, oj, där fick vi gräs i ansiktet. Jag återkommer när jag vet vad vi ska hitta på i det här avsnittet. Jag ser att det finns en massa delfiner där nere på stranden. Så vi kanske skulle ta och tämja en ichthyosaur. Och när vi spelade förra omgången med Candy
så hade jag ju som mål att bara kibbeltejma. Jag ville inte tejma med liksom sämre än kibbel. Men det kommer bli alldeles för omständigt, tror jag. Så, men det är klart att jag alltid vill använda kibbel för att det blir alltid bättre tames när man använder det och så. Men det är okej. Okay. Det är liksom inte förbjudet att tämja dem utan kibbel. Någonstans måste man ju ta sig i det här spelet också. Och man måste liksom... Man måste försöka så gott man kan. Så. Det finns massa ichthyosaurer här. Delfiner. Och en haj. Men vi kanske kan ta och tämja en ichthy. Och jag bryr mig inte så jättemycket om levelen på den just nu. Nu har vi bara kokt fish meat. Men det får duga. De får äta. Fast de borde ju uppskatta det, tycker jag. Den här var level 16, tror jag. Eller? Hej. Jag måste vara lite försiktig för det var en haj här. Du vill säkert bli tam. Varsågod. 76. Det nöjer jag mig med. Om det är möjligt att tämja dig. 16. Där är en haj. Hej på dig. 64. 16. 76. Det är du. Ha? Perfekt. Kan du sitta fast så här hela? Nej, det kunde du inte. Nej. Jag undrar om jag fick den högst levelade nu. Det problemet med de här, det är ju att de sticker sin väg när de börjar bli tama. De håller sig i närheten så här. Och så helt plötsligt får de för sig att sticka iväg. Ingen av er är den som jag håller på att tämjer, såklart. Ja, du var fin du. Den stack sin väg, såklart den gjorde. Och så simmar den dit där det finns hajar. Där är den. Kom tillbaka! Det är därför man ska bara tämja det första man får för att sen kunna använda den till att tämja lite bättre. Jag försöker tämja i båda två. Du är en hane. Är du en hona? Det hade varit jättebra om jag kunde tämja båda. Men de sticker sin väg när de har fått mat. Så här har de inte gjort förr. Förr höll de sig kvar hos mig fram tills att de nästan var tama. Och sen började de simma runt och vara jobbiga. Nu vill de inte bli tama alls. De får bara mat av mig och sen sticker de. Det var här vi hade Fisherman's Outpost. Jag funderar på att bygga tillbaks den. Kanske inte exakt likadan. Men jag vet inte. Det känns jättetråkigt att göra om samma sak liksom. Men det är som det är. Allting försvann. Och jag har lärt mig min läxa. Nu tittar jag alltid. Ser efter att alla moddar finns i den här listan, moddlistan. Så att jag inte råkar ut för samma sak en gång till. Nej, jag är chanslös liksom. Och jag tycker egentligen inte så om vattnet. Varför gör jag det här? Jag tycker inte om att simma omkring i vattnet. Jag tycker inte om vattendelen av det här spelet. Jag har inte sett så mycket av det. Men det här är ändå... Det ska ju göra en God of Catch Them All. Och då måste jag ju försöka tämja allt som går att tämja. Också vattendjuren. Ja, vi får se hur det går med det. Det verkar inte som att de ville bli tama. Ichthyosaurerna. Så jag vet inte. Jag får hitta på något annat. Jag har hittat en pegomastix. Spring inte i vattnet. Jag jagar dig inte. Jag vill att du kommer och äter ifrån min hand.
Kom igen. Var inte rädd för mig. Det finns hajar där. Kom och ät istället. Jag har massa bär till dig. Är du inte hungrig? Jag ska inte fånga dig. Kom hit. Ja. Jag blev jätteimponerad, eller vad man ska säga, glad första gången jag träffade på en Peggo. För att de... För att det var något helt nytt, liksom. De har ett helt annat syfte i spelet, liksom. Där borta simmar den jättelångt bort. Vad håller den på med? Den simmar... Jag vet inte om ni ser den, men den är nästan på andra sidan snart. Ja, den vill inte heller bli tam. Nej, i början blev jag jätteglad för att det var liksom en helt ny spelmekanism. Men nu är de inte så jätteroliga längre, för att de hoppar och snor saker ifrån en precis hela tiden. Och de är så små så man ser ju inte när de kommer heller. Och så blir man livrädd när de hoppar fram och sådär. Men jag har i alla fall lärt mig att alltid, oavsett om jag vill ha en eller inte, så går jag omkring med bär i sista slotten, nollan där. För att då tar de alltid dem först. Och så blir man inte av med något annat som man inte vill bli av med. Så det räcker liksom att ha ett bär eller någonting. Så tar de det istället för pilar eller vad det nu är man inte vill bli av med. Så det är ett tips. Ha hotbar nollan full med bär. Alltid. Okej. Okay. Så jag skulle levla och jag hittar liksom ingenting att levla på eller med hjälp av. Jag dödar bara massa dodos, för det är ungefär vad jag klarar av. Jag kan inte göra något annat med den här karaktären än. Så väldigt spännande. Jag jagar dodos. Jag är Nora, dodojägaren. Ska vi tämja en dodo? Det kanske vi ska göra. Någon som är någorlunda höglevlad. Och helst en hona. Jag är lite orolig för den där T-rexen som kan finnas någonstans. Jag försöker lära mig att spela i tredje person så här. Jättesvårt. Kan du flytta på dig? Jag vill inte slå på din svans. Tack. Orolig för T-rex. Ja. Men den håller sig borta. Ska vi tämja den här? Den är level 48. Det är liksom inte jättebra. Men vem bryr sig om en dodo egentligen? Som om en 120 dodo skulle ha större chans att överleva. De är som de är. Kan du däcka? Jag har ju en slingshot, men jag har inga stenar. Okej, du ska få en massa bär av mig. Varsågod. Jag kanske ska ha bär där, ja. Vi lägger över alla bär i den. Jag vill inte gå omkring och bära på dem. Helt onödigt. Den har ganska mycket på torpor. Jag kanske inte behöver fylla på med torpor på den. Alla mina saker i hotbaren är ju helt fel också. Jag hittar inte knapparna. Så... Vad är det jag har i mitt inventory? Jag kanske borde springa hem och lasta av mig lite och så... Ja. Och kanske till och med visa mitt hus, för det gjorde jag inte riktigt. Jag bara sprang runt där, men jag visade er inte riktigt det. Så det gör vi efter att den här har blivit tam. Okej. Var det en han eller en hona? Jag tänkte säga att han är tam, men jag vet ju faktiskt inte om du är en hane eller en hona. Du är en hane. Okej. Då så. Jag och Peppy. Han ska heta Peppy för att det var vad Candy döpte sina dodos till. Efter min gamla hund. Så han får också heta Peppy. Och
Vi ska också döpa de andra dinosaurierna som vi har där borta, men nu tar det här jättelång tid att ta sig dit med en dodo. För jag kan inte sprinta när jag bär den, och det går ännu långsammare att låta den springa efter mig. Och den kommer fastna överallt, så jag bär den hellre. Och här har vi förresten en Spino någonstans. Vid det här vattnet. Fast den kan ha dispannat, för att det var länge sedan jag såg den. Åh, vi är hemma! Vi är äntligen hemma. Det tog sin lilla stund och det var jättetråkigt att springa hela vägen hem. Men vi är hemma och jag ska släppa ifrån mig Dodon. Och så ska vi se till att döpa de här andra dinosaurierna här också. Så, var vänliga mot Peppy nu. Jag vet, han är lite särbehandlad för att han fick sitt namn före er. Och ni har funnits här jättelänge och det har inte han. Eller jättelänge, men ett tag. Vi känner liksom varann och ni har inte fått något namn. Men det är okej, det är okej. Jag ska gott göra det. Ni ska få ett namn allihop. Om en stund. Okej. Ni ska vara snälla mot Peppy här. Förhoppningsvis så är han en duktig dodo-general. Han är minst lika duktig som ni på att slåss. Yes. Okej, då ska vi se. Här har vi alltså mitt hus och det är helt byggt av thatch förutom ramper. Jag vet, jättetråkigt. Thatch är skittråkigt, men det är vad jag har att tillgå än så länge. Jag kan låsa upp trästrukturer, men jag har inte Ingram points till det. Så jag får vänta med det helt enkelt och bo i den här lilla thatchhyddan. Och thatch, det är inget bra. Vem som helst kan ha sönder thatch. Men här uppe, vet ni. Här uppe. Det finns inga spawns. Det kommer aldrig någon hit. Det kan hända att det kommer en Argentavis ibland och hälsa på. Men det är ungefär det som vi behöver akta oss för här borta. Så det gör inte så mycket att det bara är thatch. Här har jag tänkt att jag ska ha ett kök. Och så har vi ett sovrum här borta. Förlåt, alltså jag hatar verkligen thatch. Det är skitfult och man blir helt snurrig i huvudet och man ser ingenting. I sovrummet så har vi ett litet förråd. Är det här verkligen ett sovrum? Jag tror att det finns två sovrum. Det finns i alla fall en liten walk-in closet här. Eller något. Alltså kan man gå hit och så finns det en liten altan här och här ska vi göra snyggt så småningom. Och så kan man gå in här och så kommer man in i köket igen. Och här vid ingången, härifrån kommer vi ju in. Här finns det en dörr rakt fram. Här har vi trappan upp till andra våningen. Och här, det här är typ, det här kommer bli ett mini-crafting-rum eller något. Det är ju inte meningen att den här basen ska innehålla allt. Jag kommer bygga massa olika baser. Här har vi en liten balkong. Men lite så här vardagsrum kan man säga att det här är. Och här har vi ett till sovrum. Och här har jag massa så här förvaringslådor. Men inte ens en bädd. Ingenting. Så jag har mycket att göra. Jag måste inreda och jag måste göra om huset till trä när jag kan och sådär. Men så ser det ut än så länge. Och jag tror att det kommer bli fint när jag väl har fått byta material. Än så länge ser det inte så jättekul ut. Nej. Okej, vi ska döpa dem här. Ja, vi ska döpa er. Och jag ska fundera lite grann. Så jag återkommer snart med namnen. Okej. Okej, vi börjar med Dilon. Du som är så snabb.
Du får heta... Du får... Oj, vad mycket mat det fanns i dig. Vi stoppar in mer mat i dig. Varsågod. Så blir det inte dåligt. Okej. Du får heta... Salama. Salama var min salamander och det betyder blixt på finska. Salama var en salamander som jag skaffade mig tillsammans med en kompis. När jag var liten, jag vet inte hur liten jag var, inte gammal i alla fall. Och jag hade en kille i klassen som fångade, han bodde på en bondgård. Och han fångade salamandrar i bäcken och tog med sig till skolan och sålde dem. Eller gav bort dem, han tog aldrig betalt men han sa att han sålde dem. Och jag och min kompis, vi bestämde oss för att ta en. Och... Den här salamanden, den, vi skulle ha delad vårdnad om den, hade vi bestämt. Men jag vågade inte ta hem den, så min kompis fick ta den. Hon var yngre än jag. Och jag kunde mer eller mindre säga åt henne att göra saker. Hon gjorde vad jag sa, helt enkelt. Så hon tog med den hem till sig och den bodde hos henne. Och... Hon sa till sin mamma att den bara bodde där tillfälligt och jag skulle bara prata med mina föräldrar om att jag skulle ha en salamander. Och så blev det ju inte. Mina föräldrar ville inte att jag skulle ha någon salamander. Och nej, det tog kanske en vecka eller någonting. Och tills min kompis mamma, hon förstod att nej. Den här salamanden, den kommer inte hamna hos mig. Så hon sa åt oss att vi skulle gå ut i skogen och släppa ut den. Och det gjorde vi till slut. Den hade ett litet akvarium och de hade varit och köpt mat i den och sådär. Så det hade det ju bra, men det var aldrig... Våra föräldrar var inte med på det och man ska inte ha delad vårdnad om djur, inte på det sättet. Om man bor ihop eller bor väldigt nära varandra eller någonting så kan man ju dela på vårdnaden, eller om man är lite äldre och kan fixa det själv, men inte så som vi gjorde. Det var dåligt, plus att det var ett vilt djur. Man ska inte ta vilda djur ifrån naturen så som vi gör i Ark. Och nu håller min hund på och låter jättemycket. Och jag försökte visa det genom att vrida på kameran. Men ni ser ju inte bakåt vad som händer bakom mig. Hur som helst. Det är vad du är döpt efter. Och jag insåg att det var jättetråkigt verkligen att alla ska heta samma. Alla dodosarna hette ju Peppi. Och då vet jag inte vem som är vem. Jättetråkigt, det blir väldigt opersonligt om alla heter samma, då kan ju alla heta Dodo liksom, det spelar ju ingen roll. Så kanske borde jag döpa dem här till olika saker. De kanske inte ska heta samma för varje art, men då behöver jag verkligen er hjälp med att hitta på fler namn till alla djuren, för att jag kommer ha massa djur till slut. Och jag kommer förvara dem här uppe för här är de någorlunda säkra. Det är liksom bara argentavisar och andra flygande saker som dyker upp här. Eller det kan ju hända att någon hittar sin väg hit, men det händer inte ofta. Hoppas jag. Så jag tror att de har en ganska stor chans att överleva här och jag kommer ha en massa djur och alla behöver namn. Och jag har fått ett namnförslag. Och tack så jättemycket Dante Guard. Du skrev att din hund dog när du var ett år. Men han var jättesnäll och skyddade dig. Och tog hand om dig. Så det låter jättegulligt. Och det var en svart och vit hund. Och vi har ingen svartvit dinosaurie här. Men din hund hette Broms. Och det passar faktiskt en lystrosaur. De är inte så snabba. Tänker jag. Så vi ska döpa... Oj, nu trycker jag på fel. Nu tryckte jag helt fel. Bort med kartan. Och så fram med de här. Jag vill döpa den bästa lystrosauren till Broms. Nej.
Jag har inte koll på mina knappar. Så. Broms. Tack så jättemycket, Dante, för det här namnförslaget. Så, och det passar ju perfekt till en lystro, för de är verkligen inte så snabba. Och, säg inget till Dilon, men Dilon är inte heller så snabb. Men vi får stärka hans förtroende, självförtroende, genom att döpa honom till blixten på finska. För, ja, ni vet, då känner han sig bra. Jag tror faktiskt att han tror att han är en lystro, för han har gått omkring med de här lystrosaurerna hur länge som helst. Han har ingen kompis. Han har inte umgåtts med några dilos på jättelänge. Så han är lite, jag tror att han tror att han är en alfa lystrosaur. Vi kanske borde göra någonting åt det. Skaffa honom en flickvän så att han inser att han är faktiskt en dilo. Men du ska inte jaga de här djuren, även om du är köttätare, eller hur? Bra. Då så. Jag tror att det kanske var allt för den här gången. För att jag har ingen koll på hur länge jag har spelat in. Eller det har jag, men jag vet inte hur mycket material det blir. Jag kommer klippa bort onödiga liksom som vanligt. Men jag tror att det räcker så här för den här gången. Och jag ska försöka levla lite grann eller faktiskt så ska jag börja bygga ett växthus eller någonting, för vi behöver ha ett växthus så snabbt som möjligt när vi väl kommer igång. Så det är vad jag kommer göra, och jag kommer nog spela in själva byggprocessen, men det är ett bra tag kvar innan jag kan börja bygga, för att jag måste samla massa material till det först. Men hur som helst, så det är vad vi har för den här gången, och i nästa avsnitt vet jag inte vad som händer, men det ser vi. Och där säger min telefon att nu får du sluta. Okej. förlåt för att allt är så komplicerat, att det här är ett ny start liksom. Jag kommer aldrig igång med de här serierna, för att det händer någonting hela tiden som gör att jag inte kan fortsätta. Men nu, jag tror starkt på Nora. Jag tror att det här kommer bli bra. Okej. Tack så mycket för att du har tittat. Lämna jättegärna en tumme upp. Kommentera med namnförslag, för det behövs. Vi har 2 lystrosaurer som behöver namn här. Och vi kommer behöva många fler namn också. Så tack så mycket till Dante för ditt namnförslag. Broms var perfekt namn till en lystro. Och så ses vi i nästa avsnitt. Okej. Ha det bäst allihop. Hej då!